Då tar vi och tittar på detaljer om den så kallade förundersökningen. Ser att jag har en liten röd etta här framför det för att den ska då koppla tillbaks på tidslinjen som jag kommer återkomma till för att vi ska få någon form av struktur och ordning och reda på den här genomgången. Förundersökningen då. Ja, man kan säga att en förundersökning inleds ju efter att ett eventuellt brott har begåtts och myndigheterna måste ju göras medvetna om att ett eventuellt brott har begåtts. Och där har ju polisen en väldigt viktig funktion. Vi gör ju som jag kan göra en polisanmälan om jag har utsatts för ett brott till exempel eller har sett någon annan utsättas för ett brott. Och polismannen kan ju såklart vara en poliskvinna också. Man brukar ju använda ordet polisman. Polispersonen ska då rapportera brottet till sin överordnade, till sin förman. Och en förundersökning ska då inledas. Och det här framgår av 23.1 i rättegångsbalk. Vi kallar det här för rapporteringsskyldighet. Och den gäller som huvudregel. Alltså polis som får kännedom om ett brott måste rapportera det här. Det är huvudregeln, den vi kallar för rapporteringsskyldigheten enligt 23.1. Det här gäller om brottet i fråga lyder under allmänt åtal. Alltså de allra flesta brott. Jag ska prata om allmänt åtal här snart. Än så länge, de allra flesta brott lyder under allmänt åtal. Då har vi också en hänvisning här till polislag, 9 § första stycket. Pausa gärna och gå in och läs både i 23.1 rättegångsbalk och 9 §, förlåt, första stycket polislag. Där vi har polismannens rapporteringsskyldighet. Allmänt åtal då, jag sa att jag skulle prata om det och det har jag nämnt tidigare också, men jag säger det igen. Det är alla brott där det inte uttryckligen framgår av lagtexten att det är någon annan än åklagaren, nämligen då målsäganden som ska väcka åtal. Huvudregeln är att allmänt åtal gäller om det står att det är målsägande som ska väcka åtal. Då är det istället enskilt åtal och då är det målsäganden som måste väcka åtal. Ja, här kan man då också se en koppling till polismannens rapporteringsskyldighet som alltså gäller vid brott som lyder under allmänt åtal. Annars kan man ju säga att de brott som lyder under enskilt åtal, där har då målsägande måste målsägande ta en mer aktiv roll. Vi tar ett brott som i alla fall lyder under allmänt åtal, det är ju ja men, mord till exempel. Om jag mördas så måste inte mina anhöriga driva ärendet. Utan det räcker med en polisanmälan och sen är det polispersonens uppgift att rapportera till sin överordnade som i sin tur då ska starta en förundersökning, involvera en åklagare som vi kommer se fyller en viktig funktion i förundersökningen. Om jag däremot utsätts för ett brott som inte faller under allmänt åtal, till exempel förtal som vi har i 5.1 brottsbalk, då står det faktiskt i 5.5 brottsbalk att de här brotten som har räknats upp i 5 kap. Fram tills dess, de ska då som en annan huvudregel då inte väckas av åklagare, eller där ska inte åtal väckas av åklagare, utan av målsägande. Förtal är ju att utmåla någon så som brottslig eller klandervärd och detta inte har något allmänintresse och inte är sant eller man har haft befogad anledning att tro att det är sant i alla fall. Det där är lite en förenkling. Förtalbrottet kommer jag att prata om i en del av den här lektionsserien som handlar om, nej inte den här lektionsserien, förlåt, en helt annan lektionsserie som handlar om konstitutionell rätt, grundlagsreglerad demokrati. För där kommer vi se att förtal utgör ett undantag från till exempel, ja men från yttrandefriheten.
Så är man intresserad av mer kring förtal så kan man titta på den lektionsserien som då heter Något i stil med konstitutionell rätt, grundlagsreglerad demokrati. Det ligger också på min YouTube-kanal. Jag har bara med det här som ett exempel då, helt enkelt, på brott som lyder under enskilt åtal. Och där har då inte polisman samma rapporteringsskyldighet, så där måste målsägande driva det här ärendet lite mer på mer eller mindre egen hand. Vilket ju är ofördelaktigt såklart för målsägande. Man kan också besluta om så kallad rapporteftergift. Polismannen kan istället för att rapportera till sin överordnade som då ska involvera åklagare och väcka åtal via det åklagaren som väcker åtal sen då. Så kan polismannen fatta beslut på liksom lite mer studs. Så uppstuds heter det kanske. Och det gäller när polisen gör bedömningen att det här leder till kommer inte leda till något annat än en bötesstraff. Det är obetydligt, ja, jag ska inte säga, men det får inte vara ett brott som betyder mycket för målsägande till exempel, för då måste man gå vägen via att det ska väckas åtal och så ska det prövas i domstol. Så det får inte vara brott som är allvarliga, utan det är lindrig brottslighet. Obetydlig får vi väl ändå sätta inom citationstecken här, för att det är klart att alla brott har betydelse. Liksom. Då kan man istället, här finns det ordningsbot till exempel, att man om jag kör för fort eller så kan jag ju få en bot helt enkelt och få betala. Och så blir det liksom inte någon rapport till åklagare som driver förundersökning och väcker åtal. Om jag däremot säger nej du tack, den där fortkörningsboten, den tänker jag inte betala. Då aktualiseras frågan om att väcka åtal vid allmän domstol. Så det här är det var ganska långt utlägg här om det första steget i förundersökningen egentligen. Det här med allmänt åtal och enskilt åtal har vi nog anledning att återkomma till lite senare. Vad är syftet med att bedriva en förundersökning? Jo, men det är att utreda vem som skäligen kan misstänkas för brottet och om det finns tillräckliga skäl för att åtala honom eller henne. Och då finns det olika sådana här misstankegrader som vi ska jobba med i nästa del här. Men det är, som vi kommer se här snart, polis då som är viktig i förundersökningen, åklagaren är viktig i förundersökningen och de ska samverka för att helt enkelt hitta personer som kan misstänkas och i syfte då att det ska leda till att man väcker åtal. Här, åklagaren leder då i de flesta fall förundersökningen och tar vid här då efter att polisman har uppfyllt sin rapporteringsskyldighet och polisförmannen har överlämnat ärendet till en åklagare. Åklagaren då kommer i de allra flesta fall vara spindeln i nätet och hålla i trådarna i brottmålet och se till så att ge egentligen, polisen kan agera på eget initiativ men kan också agera på åklagarens initiativ. Gör den här undersökningen, beställ den här DNA-provet, kalla de här till förhör och så vidare. Så det är samverkan här mellan polis och åklagare. Ni ser att det är nedslag i lagtexten och ni ansvarar själva för att pausa och läsa den. Jag går inte igenom den i detalj. Förundersökningen ska bedrivas objektivt. Så under den här processen så ska man förhålla sig objektivt. Man menar jag då, alltså polisen, poliserna och åklagaren. Åklagarens uppgift är inte, vilket man ibland säger, att få till en fällande dom. Åklagarens uppgift är att på ett objektivt sätt avgöra om det finns förutsättningar för att väcka åtal. När åtal väl har väckts sen, då kan man säga att då är åklagaren parten i brottmålet som
jobbar för en fällande dom. Absolut, det är ju åklagarens roll att lägga fram bevisning som åklagaren åberopar för att styrka att en viss person har begått ett brott. Men vägen fram dit ska åklagaren vara öppen för båda sidor. Åklagaren måste titta på, polis måste titta på allt som talar både för och emot att en viss person är skyldig till ett brott. Det är det som vi menar med den här objektiviteten som ska finnas i hela förundersökningen. Rättegången har jag sagt innan, den börjar egentligen när förundersökningen inleds. Den är mer än bara huvudförhandlingen, det tål att repeteras många gånger här. Och det här har jag egentligen också sagt, vi får bara ett lagrum på det här också. När förundersökningen är avslutad så ska åklagaren då besluta om man ska väcka åtal mot den misstänkta eller inte. Åklagaren kan då välja att lägga ner förundersökningen utan att väcka åtal. Till exempel vid bevisbrist, det är väl kanske det vanligaste. Man kan också lägga ner en förundersökning för att man helt enkelt kommer fram till att ja, men, och det här, det blir väldigt mycket hänvisningar till andra lektionsserier, men jag har en lektionsserie som handlar om straffrättsliga påföljder och där pratar jag om till exempel någonting som heter åtalsunderlåtelse. Att ja, men åklagaren är ganska säker på, eller är säker på liksom vem det är som har gjort någonting, men man väljer att ändå inte väcka åtal. För att, och så finns det lite olika anledningar till det här då. Kan till exempel vara att samma person samtidigt är misstänkt för väldigt mycket annan grövre brottslighet och då väljer man helt enkelt att inte väcka åtal för det här lilla lindriga brottet för att man tänker att det kommer ändå inte påverka straffet på något sätt eller så. Det finns lite olika anledningar till att en åklagare lägger ner en förundersökning utan att gå vidare med åtal. Men en vanlig sån är ju helt enkelt att åklagare tycker inte att det finns tillräckligt bevis för att det ska vara möjligt att driva det här mot en fällande dom. Det där ska vi komma in på i nästa del när jag pratar om beviskraven, vad som krävs för att åklagare ska känna att men nu är det läge att gå vidare med ett åtal. Bra, det var lite om förundersökningen och de andra delarna, eller nästa del här när jag pratar om beviskraven och så, det tillhör egentligen också förundersökningen men jag har valt att inte klassificera det under bara det för att det har att göra med andra saker också.